Nej, men det är väldigt viktigt att de är hela. Och att man ser till att de är slutna. Man ska se till att det är rätt månad. Och det är ju ingenting man har glädje av själv om det är fel månad. Så man ska inte insistera heller. Mm. Det här är Gunnar. Mm. Det är Moderatkvinnornas, ett av Moderatkvinnornas kampanjmaterial inför EU-valet. En matresa genom Europa. Den tog vi fram därför att vi tycker att det här med mat, det är spännande. Det förenar människor. Och när vi åker utomlands så vill vi alltid prova varandra. Mm. Det förenar, men det visar också att det är rätt olika. Det är därför vi tycker det är kul att prova. Ja, men visst. Det är olikheterna som gör att det är roligt. Ja, ja. Men det är kroatiskt vin. Ja. Jag vet inte. Nästan medlemsstat. Nästan, ja. Kanske, om inte Norge kommer att föra. Ja, men det är lite spännande då, va? Ja. Men det här ska vi ha till att ha i... Ja, fast inte hela. Jag tror att det kan bli ett glas till kocken. Ja, ja precis. Frågan är, Gunnar, om inte du ska ha en sån här gången jag... på den när du gör musslor. Mm. Kanske ser riktigare ut då. Där. Ja. Ja, det känns ju professionellt. Mm. Och det är nog där det får ligga, i kockhatten. Mm. Jag gör så här först. Titta, det var mycket färg. Om jag ska vara ärlig så är det här nog mer ett dessertvin. Nej, är det det? Ja. Lite dragning åt, vi får nog ta och skaffa ett annat vin. Ja, eller så låtsas det som ingenting. Mm. Det hade jag gjort. Det hade du gjort, ja. Skål för Kroatien. Ja, skål. Det var faktiskt inte deras fel. Nej, det var ju det att jag visste ju inte vad det var. Mm. Ja. Men det vet vi nu. Vet det är så vi upptäcker i Europa. Det är så vi upptäcker i Europa, ja. Det är ett bra sätt, ja. Nu kan vi se här. Borsta musslorna, det är gjort. Och fyra stycken vitlöksklyftor. Ja, och så tar jag bort ett skal här. Mm. Då tar vi väl lite smör och olja. Rensar du upp den här skärmen då? Mm. Jag vill bara säga det så att du vet det. Att du gör någonting. Ska vi se om det där blir jag tror att det här det lovar mycket bättre. Mm. Mm. Det här det kan jag utan vidare ge godkänt. Bra musslor. Mm. Det blir bra musslor. Ett bra musselvin. Ett bra musselvin från Sydafrika. Ja, de gör bra musselvin i Sydafrika faktiskt. Mm. Strö i ett par nypor timjan och häll på vin, kryddor och fond. Mm. Det är bra. Nu är det oj. Kryddor. Vad ska du ha för kryddor? Det ska vara bladpersilja, salt, peppar, cayennepeppar och svartpeppar. Mm. Jag tror vi tar rätt frikostigt med cayennepeppar så att de här musslorna tar gärna det. De behöver det. Mm, de behöver en rejäl omgång. Men då är det detta som ska vara. Mm. Kan vi ta få i musslorna i detta? Timjan, har vi smör i? Ja, det har vi klart. Ja. Olja. Mm. Ja, olja. Olja hade jag ihop med smöret. Så det. Ja, men det har du där. Jag var med. Mm. Ja, bättre så här kan det inte bli. Nej, nu Europa står ligger färdigt för våra fötter. Mm. Är det bra sälta? Ja, jag tror nog att man får säga att det är bra sälta. Mm. Kan du säga lite mer vatten då? Mm, nej, jag tror vi kör så här. Mm. Hör du, musselkocken, nu ska det där koka i 5 minuter. Mm. Ja, tills alla musslor har öppnat sig. Mm. Mm. Och det ska vi inte kompromissa på. Efter det så ska vi hälla på grädde. Mm. Mm. Faktiskt lite jordbruksprodukter från hela Europa. Och alla de här grejerna skulle klara sig alldeles utmärkt utan jordbrukssubventioner. De skulle det. Vi skulle köpa det. Jag tror att... det kommer att bli riktigt, riktigt bra det här. Jag vill öppna lite till mals eller till musslan. Mm. Det här är väldigt känsligt därför att då har vi kameran på så det får inte bli fel. Oj. Jag tror vi måste nästan fäsa på. Jag känner för det är väldigt varmt också. Så att, ja. Det här luktar som en dröm. Det här blev faktiskt väldigt bra. Titta. Det var varmt, jag får vänta lite. Lite varmt, men väldigt gott. Det var lite varmt. Det var faktiskt gott. Ja. Man ska inte vara rädd för att krydda.
Utan gärna lite extra peppar och salt. Mm. Och sen lite extra moderater den 7 juni. Då blir det ännu mer krydda.